2, 1, kör! Höger 2 plus, nyper till vänster 2,50. Höger 6,50, vänster 4, till höger 4, upp! Nyper något över krön, det är höger upp, nyper något över krön, krön 50. Höger 2 minus mat här nere, höger 2 minus mat 80. Vänster 5 minus höger 6, krön omgående uppe med sitt i väckan, men krön omgående uppe med sitt i väckan, krön ner till. Krön ner till vänster 5,60, höger 2 öppnar och nyper, höger 2 öppnar och nyper nu, så är det omgående hårnål vänster i väckan. Så nyper han här och så är det omgående hårnål vänster i väckan. Till vänster 4, 300. Vänster 5, 200. Litet krön, höger 3 plus 100. Höger 5, 80. Höger 3 plus halvlång. Här borta, höger 3 plus halvlång 100. Håll i bara. Höger 500, vänster 2 in. Här borta, vänster 2 in nu, 120. Vänster 4 plus, nyper på asfalt 50. Vänster 4. Ja, nyper på asfalt 50. Och så är det höger 2 plus, höger 4 nyper 2, öppnar i vägskäl här. Öppnar i vägskäl, 120. 120, höger 5, 180. Öppen höger 1 i vägskäl. Här borta är det, öppen höger 1 i vägskäl, 120. Kom igen bara. Höger 5 till vänster 5, 80. Vänster 2 plus in på asfalt. Här borta är vänster 2 plus in på asfalt. Höger 5 minus 60. Höger 5 minus över krön. Vänster 3 minus öppnar. Här är vänster 3 minus öppnar nu. 120. Vänster 4, 60. Höger 3 plus över krön. Vänster 4, 60. Höger 3 plus över krön, 100. Vänster 5 över krön, halvlång 100. Halvdum, höger 4 plus, nyper minus smalt. Nu är det halvdum, höger 4 plus, nyper minus smalt. Nyper 2 minus, säger jag. 150. Höger 4, ner över krön, passar upp 50. Vänster 2 plus, nu är höger 4 plus, ner över krön 50. Vänster 2 plus 60. Vänster 2 plus till höger 4. Öppnar och nyper 2, han öppnar och nyper 2 här nu. 60. Vänster 5. Här borta är vänster 5, krön i höger 2 minus, pass upp i ytter. Vänster 4, 150. Höger 5. Höger 5 nyper något. Kings 150. Vänster 5 minus, över krön. Höger 5 minus, räcker ytter ner till vänster 4, nyper 2 i vägskäl smalt här ner nu. Vänster 4 nyper 2 i vägskäl smalt. Till höger 6 upp. Höger 6 upp, 80. Vänster 6 upp till höger 5 över lyft asfalt och så ner 40. Vänster 1 i vägskäl trång. Höger 5 över lyft asfalt, ner 40. Vänster 1 i vägskäl trång. Grus 150. Bra. Höger 4 minus, 100. Krön 100. Vänster 4 halvlång, 60. Höger 1 i vägskäl där borta, upp 80. Vänster 5 över krön, 60. Höger 5 med 100. Och så är vi höger 2 plus nyper där borta nu. Höger 2 plus nyper till vänster 4 plus. Vänster 4 plus 180. Bra.